hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figen. Och det här är Satisfactory med update nummer 3. Vad är mam för något? Okej, okay. Den är ny va? Den måste vara ny. Den har inte sett tidigare. Mam. Molecular Analysis Machine. Död. Sen är det väl inte så mycket mer vad jag vet som vi kan få nu, för vi behöver låsa upp det. Men det är okej. Okay. För vi ska ju faktiskt riva allt, tänkte jag. Det som inte behöver riva egentligen är den här delen. Nya texturer på den va? Det är nya modeller. Var det där tror jag. De har gjort om lite i alla fall. Det kan vi tydligt se va? Så att det vi gör och ser. Har vi något? Nej, inte F. En massa biomass sa jag. Där har vi lite löv. Här har vi trä. Så. Det jag ska göra nu är att riva egentligen allting. Och så ska vi börja med en järncentral. Och sen så gör vi en kopparcentral. Och så tar vi det därifrån. I think. Men skulle vi inte kunna dumpa lite så här. Biomass så här. Jo då. Då kan den fortsätta dunka på där. Och ska vi dumpa in där. Så, nu har vi produktion av bränsle in i Norden. De här behöver vi inte heller riva. Men vi ska riva och effektivisera det här också. Så att vi dödar sakerna. Vi kan stänga av strömmen faktiskt. Och så vidare. Varför att spara lite bränsle? Oj. Solid biofuel. Okej. Det är en ny resurs då. Som heter bara biofuel förut. Men nu stänger... Där. Jag tror jag kunde bara dra av hela alltet. Bara såhär, pdunk. Ja, whatever. Det är som det är. Let's go. Hallå? Min forskningsstation är borta. Är det där som är memmen, eller? Eller mammen? Okej. Okay. Varför har de tagit bort den här? Jättekonstigt, men jag har dasset på det i alla fall. Och så är det natt. Men det går ganska snabbt. Oj. Ja, de har gjort om det här kan man ju säga i alla fall. Kan vi göra så här? Alien organism. Va? Reach one of the highlighted to start. Ja, jag har ingenting just nu. Vi tar sönder dig tills vidare. Okej, jag måste forska om allting. Det var ju intressant vad de har gjort åt mig. Vi kan ju fortsätta faktiskt med järnet så länge. Jag är lite ostrukturerad så. Nu ska vi se. Logistics. Merger. Can't afford. What the fuck? Varför är en gubbe där? Det vet inte jag. Så där, då har vi i alla fall byggt en liten start här. Jag tänkte att jag ska försöka använda mer såna här foundations. För det blir lite plattare och finare då om inte annat. Och så ska vi göra så vi har lite biomass burner. Så här har vi plattat ut ganska mycket. Då ska vi göra en biomass burner park, kan man säga. Så, då var strömmen fixad.
Och jag tänker att det här kan man alltid bygga ut åt egentligen vilket håll som helst sen med mer burners. Men jag tror 4 räcker här till början. Sen då, här vill han ramp tror jag. Jag vill att man ska slippa hoppa och studsa så mycket som möjligt. Ja, det är som det är. Ja, shit samma. Sen har vi bänken klar. Storage box är klar. Den här är klar. Tools är klar. Har vi fått något annat där? Parachute just där. Jag har väl inget nytt här. Och sen forskningen har vi då fått låsa upp lite saker. Det var kul. Att börja om. Vi börjar med det då. Det verkar som forskningen är lite snabbare i alla fall. Det är alltid något. Okej, den här tog 5 minuter. Powerslag borde fixa. 20% research. Är du redan klar då, eller? Jag fattar inte. Ja, katrum behöver vi i alla fall. Det vet jag. Men det är ju mer tydligt i alla fall. Det är alltid något. Så får den bipperiboppa där. Så ska vi fixa järnet. Så, då har vi satt igång lite järn här. De behöver självklart ström också. Jag vet inte om det här är mest ultimata, men jag kollar lite guider och sådär. Och då var det 6 stycken sådana här, har jag räknat fel till och med. Det var 7 stycken jag har nu. 6 stycken sådana här för 1 stycken Impure MK2 Miner. Nu använder jag MK1. Så jag tror jag kan bli bra till framtiden. Det här att bygga plattor innan man bara bygger var ju otroligt nice faktiskt, för att du får en bättre översikt och det känns som det är lite mer strukturerat då. Nu i alla fall har vi produktion, trodde jag. Väldigt sakta så kommer det lite plattor då. 84 stycken har vi. Och så gör vi massa sådana här för att hälften av det här ska gå till skruvar. Tänkte jag. Så vi ska göra en liten skruvfabrik och den borde vi egentligen göra redan här va? Jag tror för övrigt att vi behöver bättre band också sen. För att de här går ju lite långsamt jämfört med de man uppgraderar med sen. Så det är nog därför det är lite slutt här. Så att om vi bättre band här så kommer det bara tjuff, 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 tjuff. För nu har den här en 36-37% effektivitet. Och det måste man höja. Annars står det där bara kosta ström. Vi kanske borde göra också... Sorry. Vi ska ju fabrik till strömmen också. Och sen så ska vi bara göra kopparfabriken. Och sen så är vi klara för idag. Sen jävlar ska vi bygga ännu större. Always go bigger. Det är för tight. Nej. Perfect. Perfect. Vad den där gubben gör där uppe, det vet inte jag. Du är igång. Jag ska bara sortera ut det här, för det ligger mycket smuts här inne som är bara random shit alltså. Där då. Då ska vi vara igång med kopparen också. Som ska göra wires och cables. Och sen nästa gång så tänkte jag att då ska vi fixa det där. Det är otroligt mycket bättre på foundation. Jag har sagt det förr men jag säger det igen. Väldigt nice.
väldigt platt. Enklare att organisera. Men som sagt, vi ska bygga en större maskinpark där borta sen. Där vi ska bygga plattor och motorer och grejer. Eller om vi tar det lite längre bort. Vi får se. Vi får se. Det är ett steg framåt i alla fall. Och det känns som det är lite bättre. Och vi har en utökad produktion. Förut hade vi 2 smälters på järn. Nu har vi 1, 2, 3, 4, 5. Va? Jag räknar fel. Så det görs plattor. Och det görs stavar. Och det görs skruvar till en förbannelse. Och skulle det vara så att den här blir full. Ja, då fortsätter den göra stavar istället. Eller trycka in stavarna här. För det kommer bli fullt här. Stavarna in här. Och där blir det snart fullt ändå. Så vi måste forska fram större lager också. Det kan vara bra att göra. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Det blev en liten så här mellanavsnitt eftersom jag bara byggde om allt. Men jag hoppas att ni tyckte det var mysigt. Gjorde ni det så tumma gärna upp klippet. Glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna en liten kommentar. Nu ska vi se vad det här är. Det här är Impure Ore. Hur många på en miner, hur många smälter skulle ni ha kört? I don't know. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej hej!